ingen speciellt bra förlorare. Det är väldigt mycket vinnarskalle och, ja, och så. Det kommer kännas, det kommer sitta i ett tag. Då tar vi och tittar på hur det såg ut när det begav sig. I den här matchen som jag trodde skulle pågå länge, men som nästan blev avslutad innan den hade börjat. Där är det över. Vi bidrog från kvarnskeden som har världsrekordet för 17-åringar på 190 kilo. Tar alltså hon, hon är ändå i elitidrottare, tänker jag. Så då är det okej. Okay. Jo, men du är inte så duktig, dålig heller. Du springer och motionerar. Och... Ja, jo. Men det är efter en boll. Så länge det är en boll. Ja, ja.